Hej och välkommen till mig. Nu så ska jag testa en Noppo Sommar Edition för 2021. Det här ska vara med smak utav mango. Står mango där. Väldigt fin kan jag tycka, burkarna. Som de vanliga burkarna, eller om man ska säga del sol, så vill de här likna varandra liksom ganska mycket. Det är en guldig öppnare där, kan jag tycka är lite kul. Lite udda så här. Den här kostar runt 20-22 kronor. 25 kanske om du köper på Pressbyrån, vet inte, men det är lite olika. Det luktar. Det luktar mango. Sen tycker jag det luktar jordgubbar också. Men det är jättekonstigt. Kanske, jag vet inte. Smaka på den här. Den här var helt okej. Den smakar lite konstgjort. Den får liksom inte den här. Den smakar mango, det gör det. Men den här konstgjorda mangosmaken. Inte som att ni går och äter en fryst mango som man kan köpa på typ affären och äter som typ fruktsallad eller så. Men ja, det var ju kul att testa den här liksom. Om ni har testat den nya Noppo Mango som kom ut för några veckor sedan, tror jag. 2-3 veckor sedan kan jag. Lämna gärna en kommentar då. För det skulle vara kul att veta vad ni tycker om den. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Ha det bra. Hej då.